1320 i bestämlutningen K för en linje genom skriva A där då. Vi har K är lika med Y sub 2, så drar Y sub 1 dividerat med X sub 2, så drar X sub 1. Så har vi I först, så har vi 13, så drar här med 4, dividerat med 5, så drar med 2. Så har vi 9, dividerat med 3. Är lika med 3. Ska vi ta B. K är lika med. Vi har 2. I först då som har 2. Subtraherar med 3. Dividerat med. Negativ 1. Subtraherar med 1. Så har vi negativ 1. Dividerat med negativ 2. Så blir det en halv. Negativ, negativ. Ska vi titta på C. Då har vi 5. K är lika med. 5 subtraherar med 5. Dividerat med. 7 subtraherar med 4. Då har vi 0 genom 3. Lika med 0. Så det är ingen lutning. Den lutar inte sig. Det är samma sak som den här linjen. D. Denna. Så har vi D. Här är 6. Ja, K först då. Ska ta K. K är lika med. K först. 6. Subtraherar med negativ 4. Dividerat med. Negativ 2. Subtraherar med negativ 3. Så har vi 10 dividerat med. Det blir positivt där. Sen har vi negativ 2 och därmed 3 är 1. Så har vi 10.